med näthat, alltså att någon skriver taskiga saker till någon annan på nätet, det är inte okej. Inte okej. Det är precis lika hemskt att skriva på nätet som att säga i verkligheten. Om någon mobbar dig på nätet, berätta vad som händer för en vuxen, en förälder, en lärare eller någon annan du litar på. Om du inte har någon du kan prata med, ring till BRIS istället. Spara bevis, ta skärmdumpar och polisanmäl det. För det är faktiskt olagligt att hota någon eller skriva väldigt taskiga saker om någon på nätet. Och kom ihåg, det är inte dig det är fel på. För om en skriver för taskiga grejer så är det inte sant. Och hallå allihopa, skriv snälla saker till varandra istället. Du är söt, jag gillar dig, du är smart, vilket fint kort, du är bäst. Kom igen allihopa, nu bombar vi nätet med kärlek. Hejdå!